samhälle ur ett dött träd. Det mest mikro och makro som jag kan komma på just idag. Att se hur de här myrorna jobbar så intensivt. För att skapa någonting ur någonting som är dött. Riktigt häftigt. De bygger hela vägen runt. Jag undrar hur det ser ut inuti den här stubben. Se, är de på Agrometos. Ja, se sådär. De är inte så sugna på att vara aggressiva. Riktigt häftigt.